det här. Avgörande sätt mellan herrarna Appelgren och Karlsson. Karlsson var första 21-16, Appelgren sedan två set i rad 21-12 och 21-16. Men Tickan vinner det fjärde setet ganska klart. Och det krävs alltså ett femte och sista set för att skilja de här åt. Vem utav dessa som ska få möta Jan-Ove Wallner i semifinal imorgon? Wallner är alltså klar. Alla de tre andra kvartsfinalerna slutar 3-0. Roskopf 3-0 mot Haldan. Och dessutom då Masonov 3-0-segen mot Gaffier. Roskopf möter Masonov i den ena semifinalen. Wallner mot antingen Appelgren eller Karlsson. De här vann ju tillsammans ett VM-guld åt Sverige 1985 i Skandinavien och Göteborg. Då i herrdubbel. Och båda var kvartsfinal i senaste EM. Tickan gick dessutom till semifinal. Appelgren åkte ut i kvartsfinalen. Och 7-6 i Prag. Vi kan ta ledningen i det femte och avgörande setet. Det är viktigt att få en bra start här nu. I det sista setet. Och ska möta snart igen förresten. Falkenberg, Tickans klubb, har lottats i SM-slutspelet mot just Appelgrens Ängby. Ja, ja. 3-0 till Tickan. Appelgren, den som mest går på distans, halvdistans. Tickan försöker stå kvar vid bordet. Du måste nästan göra så också för att ta poäng, slå igenom Appelgrens försvar. Tickan vinner första servegamet 3-2. Han styr och blockerar ganska bra med sin backhand. Tickan har haft en intressant väg fram till denna kvartsfinal. 3-0 mot österrikaren Palmi, 3-2 mot engelsmannen Skylet Andrew, 3-1 mot Jugoslaviens Primorac i föregående omgång. Kossa macho! Framförallt i matchen mot Skylet Andrew hade Tickan problem. Vann med 3-2 i set. 26-24 i avgörande set då. Och vann på sin femte matchboll. Appelgren hade också svårigheter i en match. Låg under med 2-1 och vad var det, 15-9 mot Paul Pickard från Belgien.
Det var i samma omgång det. Sedan vann Apivén 3 mot Bulgariens Lokov. Sex lika. Avgörande set. Han bränner rätt många förhandräs. Han har lite för bråttom, men han måste ha bråttom, för annars får äpplet initiativet. Och han hinner inte runt alla gånger, tycker han. Han har ju en lite bekymmer med utväxlingen ibland. Men när han kommer åt så har han ju fortfarande en härlig förhand. Och då slår han ofta igenom Appelgrens gard. Appelgren, nu i ledning 8-7. Nu ska Appelgren serva. De har mötts två gånger tidigare den här säsongen. Appelgren har vunnit i elitserien ganska enkelt, innan då Stickan Karlsson vann i OS-kvalet i Tumba i höstas, i en femsättare. Appelgren lite besviken. Appelgren har ju vunnit igen en gång, 82. Ja, då mötte han Waldner i final. Han var mycket hårt en femsättare, och nu kan han eventuellt få möta Waldner 6 år senare i en semifinal. Jag förlorar ofta bollarna när han själv tvingas backa från bordet. Ja, man kan tycka Äpple slår inte särskilt hårt, men han kan vinkla. Han kan vinkla ut tickan. Det håller han dem här på backhandsidan hela tiden, och snart kan det komma över en boll på andra hållet. Behövde han inte. Så man bara trycker ner tickan i backhandhörnet. Där kan inte han göra någonting annat än mota, och han motar bra. Men det är bara att hålla honom där fastlåst i backhandhörnet. Och då kan bara tickan hoppas på att Äpplet ska missa. Appelgren till ledning vid tidbytet efter den här bollen. Appelgren leder 10-9. En serv kvar i det här servgamet. Tickan har ju haft en besvärlig säsong. Inramad av 2 operationer, en i somras. Han gjorde comeback men blev inte bra. Sitt högerknä. Fick göra en ny operation. Höll uppe med träningen länge. Har gjort comeback igen alltså för andra gången. Har inte haft några stora framgångar den här säsongen egentligen. Ja, då har du sagt att den är världsmästare i dubbel, ja, då har du sagt tillsammans med Äpplet i Göteborg. Ja, redan 85 det. Ja, och så slog han igenom det, och det var 1980 som ung grabb när han vann Sock och vann över dåvarande världsmästaren Kojohan i Karlskrona, var det väl? Den här. Bättre bolldueller i den här matchen än i den andra kvartsfinalen mellan Gassin och Masonov. Det blir längre spel om bollen. Det är på sätt och vis lite gammal dagspingis det här. Det betyder inte att den behöver vara sämre. Men den match vi såg tidigare mellan Masonov och Gassin, där vill båda, framförallt Gassin, han vill inte vara med om några längre bolldueller. Han försöker avgöra lika snabbt som en kines. Elva i femte set. Vad tycker du då att Appelgren har ett litet grepp över händelserna i det femte setet? Ska se om det här inte blir ett särskilt långt set. Det brukar vara så när de har vunnit 2 set var ganska lätt. Det har inte varit över 16, va? Nej. Nu undrar jag om det inte går mot 19-20.
kan ju varandra så väl också, de här två. Tränar många dagar under säsongen mot varandra på landslagslägren. Lätt ut från Appelgren där. Där tvekade Äpplet med sin backhand. Så att Fickan fick övertaget. Kanske hinner se den bollen här. Det där är inte mycket till backhandslag inte, som han kommer där. Appelgren servegren. Är det Fickan som leder? En boll. Fast honom igen i backhandhörnet där. Och kommer han så långt så vinner han nästan varje gång poängen. Fickan måste stå kvar vid bordet nu om han ska klara det här. I det här läget börjar han aldrig tänka på att slå särskilt hårt. Han bara väntar ut. Till slut blir det 9 gånger av 10. Det finns den som ligger där bakom. Det blir nästan alltid han som missar. Det gör han bättre, Tickan. Blockeringen på backhandsidan. Tickan har haft problem inledningsvis i den här turneringen med sina servar och sina serveturer och lite grann också med sin backhand, men det har blivit bättre och bättre undan för undan. Dessutom har han varit i semifinal redan idag i mixdubbel tillsammans med ungens Urban. Utslagna blev de. Men det blir i alla fall en bronsmedalj i den klassen för Tickan. Det blir någon till. Det avgörs nu. Appelgren i underläge 13-14. Som vi ser så har de ingen coachhjälp. Ingen av de svenska förbundskaptenarna hjälper till under såna här inbördesmöten. Det är en gammal svensk kultur. Och så är det publikservice det här, att den ena ska spela i blå och den andra i gult öga. Nu är vi där igen. Fortsätta. Ja, Äpplet har ingen brådska. Och Tickan kan alltid hoppa på en kantboll, men där blev han utvinklad. Ja, vi får underhållning i alla fall. För den franska, alltjämt stora publiken. Där uppskattar de naturligtvis. Och vem gör inte det? Det är ju underhållande pingis. Avgörande sätt nu och spelat i över en timme. Får vi se sista bollen då? Hinner vi få göra det? När han vinklar över till Fickans föransvön och då är det strax slut. Nej, vi fick inte vara med om det. De höll på så för länge. Appelgren 16-14. Du får nog rätt, Bengt. Det blir nog kanske upp mot 19-20 här. Karlsson är naturligtvis inte vältränad heller efter alla dessa problem han har haft med sitt högerknä och skadorna den här säsongen. Så han spelat många matcher. Kan han klara det här? Ja, men andra sidan har han fått vila hela första veckan. Han har inte varit med i lagtävlingen. Så han tar rätt hårt på kräften när det är så många matcher. Fickan slår ut. Appelgren har 3 bollars ledning. Appelgren har varit i 2 internationella finaler den här säsongen. Både finska och västtyska. Där var han. Nu var han kvick. Han såg att det var ingen tillräckligt kort serve från Fickan. Så han attackerade direkt med en överskruvad forehand. Och gjorde poäng på den andra. Mycket överskruv.
Appelgren har greppet nu. Ett sorg. Sörrut ut ska jag säga. För att en viss nervositet smyger sig in också i matchen i det här läget. Undra på det. Semifinalplats. Det är vad det handlar om. 15-19. Ja, det gäller ju en medalj eller inte. Vem utav de här har störst chans på vann, tror du? Appelgren eller Karlsson? Det har... det är Äpplet. Han kan spela bra mot Wallner. Appelgren, två bollar från match mot Wallner. Två bollar från semifinal. Två bollar från medalj. Egen sorg har han. Och nu, fyra stycken matchbollar. Vi kan klara den första. Det var någon som kickade med femsättare. Nu är vi där igen. Nu är det över. Mikael Appelgren vinner i femte och avgörande set mot Ulf Stickan Karlsson. Siffrorna, Appelgren först 21-16, 12-21, 21-16, 13-21 och 21-17.